Hej och välkomna till en ny sminkvideo. Jag insåg att det var så länge sedan jag gjorde en sminkvideo. Så jag tänkte att idag så kör vi inte en vlogg utan vi kör lite smink. Kanske lite typ vloggstyle, för jag tänkte vi kan väl typ chitchatta lite. Så här är det, jag har hittat världens bästa foundation som jag typ bara måste visa. Jag fattar liksom inte såhär, hur har du missat den här foundation? Jättekonstigt. Den här från Estée Lauder. Så säger man dem. Så jag bara såhär, ja men jag måste liksom bara få visa er min sminkning helt enkelt, känner jag. Det här ska bli kul. Och liksom, get ready with me. Jag älskar ju liksom att se på andras sminkrutiner. Och eftersom att jag ofta har typ samma sminkrutin så känns det, åh nu glömde jag över min penna. Det liksom känns dumt att liksom såhär, ja men göra en sminkvideo. Men eftersom att jag har ändrat min rutin nu ganska mycket så är det mycket kul att göra en ny video. Jag hade tänkt att liksom lägga över utan sol igår. Men han inte. Men ni vet såhär, mammalivet. Man vill så mycket, men man hinner inte alltid. Så. Nu borde det se bra, hoppas jag i alla fall. Jag börjar just nu med den här. En primer från Smashbox. Som är riktigt bra faktiskt. Ta till som en liten ärta. Lägger ut. Så. Och nu kommer vi till den här foundation då. För jag har ju liksom som ni ser haft mycket så här med finnar och ni vet hela hösten har varit så och vi är liksom inne på våren och det är snart jag haft det här typ ett år. Så jag har verkligen så här, innan hade jag de här lite mer naturliga foundationerna men de täcker inte så bra. De måste lägga på massa concealer vilket jag tycker är jobbigt. Tidigare så kunde jag liksom så här sminka mig på morgonen och så höll liksom min smink hela dagen. Så liksom skulle vi liksom iväg på kvällen på typ någon fest eller middag så behövde jag aldrig sminka om mig. Alltså inte ens liksom ögonskugga. Men idag så håller liksom, om vi använder de andra smink, eller de andra foundationerna så höll de kanske typ 3-4 timmar sen var det liksom borta. Så den här håller hela dagen, alltså exakt så som jag vill ha sminket. Det håller tills jag liksom tittar bort det. Så att alltså det är liksom, sitter precis likadant ut och jag var liksom som så här, häromdagen skulle vi börja på middag. Jag sminkade mig liksom 7:30, sen klockan, var klockan? Typ 5. Jag bara, nu ska jag liksom bättre på min smink så som jag brukar göra när vi ska iväg. Men nej, jag behöver, alltså, behöver inte ändra någonting, inte ens ögonskuggan för att det ligger den här som en bas på ögonskuggan. Den bästa foundation jag testat för liksom hållbarhet, i alla fall när man har lite som mig, combination skin, och gud vad heter det, att man har liksom, ja, både fet och torr i. Jag är ganska såhär yttorr, men liksom lite fet inombords eftersom att det sen kommer lite finnar och sånt, så att, ja, jag vet inte. Okej, vi kan göra så att jag länkar allting här nere. Men jag börjar med också lite spray. Den här vet ni att jag använt den länge. Så att, detta är Glow Mist från Pixi. Love it. Okej. Det jag inte visste då när jag köpte den här som jag köpt till nu. Jag tror att paketet kommer idag. Det är att man behöver köpa till en pump. Det visste ju inte jag utan jag köpte ju foundation och trodde typ såhär. Men det är klart att det ingår en pump. Eller jag tänkte inte ens på varför skulle det inte ingå en pump. Men det kommer inte med en pump. Så jag får köpa till en pump. Jag tror att pumpen kostar typ 65 kronor eller någonting. Men då har man i alla fall den. Så kan man väl byta ut den till nästa då. Så just nu gör jag liksom så här. Och trycker ut den på en sån här. Jag ska kolla vilken färg jag har. Färgen heter Dessert Beige. Jag testade faktiskt inte den här i butiken. Utan jag klickade hem en som jag trodde var bra. Och den satt faktiskt helt perfekt. Och då börjar jag bara att lägga ut den så här. Jag tycker att det är så svårt att sminka mig och hålla spegel samtidigt. Jag kanske bara ska kolla så här istället. Använder den lilla skärmen på kameran som spegel. Men liksom bara lägger ut det så här. Som ni ser så använder jag en beauty blender. Jag tycker att den liksom bländar ut väldigt bra. Man kan ju också använda en foundation borste. Men jag tycker om beauty blender. Blötar ner det med lite vatten. Egentligen i vanliga steget så skulle jag använda en concealer nu. Men jag gör faktiskt så att jag tar lite mer. Eftersom att den här sitter så bra, även jämfört med mina concealer, så tar jag lite mer av den här och liksom duttar på liksom ojämnheterna. Så just på hakan har jag väldigt mycket. Här. Jag har en finne här nu och en finne här, men jag vågar inte klämma dem. För att alltså, de kommer bli illröda, så nu låter jag bara mina finnar sitta. Vilket är så här, jag hatar typ. Jag tycker det är jätteäckligt när man ser liksom en människa. Och så har den liksom en helt vit finne. Man bara, kläm den. Bara kläm den. Men nu kan jag typ inte göra det. Och nu förstår jag varför. Det här är Gud som träffar mig, det inser jag. Gud träffar mig för att jag har varit såhär, kläm finnen. Och nu, när jag är liksom 30 år, då förstår jag varför de inte klämmer den. Man bara, man lär sig alltid något nytt.
Sen gillar jag även att lägga foundation här på ögonlocken eftersom att det blir liksom som en primer för ögonskuggan. Ett annat problem jag har, som ni kanske ser, är att jag har väldigt torra läppar. Och det är, varje morgon måste jag alltid hämta den här bara. Jag ska visa hur jag gör. Så varje morgon måste jag ta en sån tops och dra. Ibland måste jag även typ fukta dem. Det här är ett läppbalsam från Elizabeth Arden som i vanligtvis brukar funka väldigt bra. Men eftersom mina läppar är så extremt torra så måste jag först fukta dem. Och sen dra den här topsen så att den liksom, vad torr den var idag. Helt sjukt. Du måste liksom dra så liksom skrubba bort, typ dra av alla hudceller. Och sen får jag lägga på lite mer så att de liksom blir lite återfuktade. Och så låter det sitta så att jag sminkar mig. För att då har jag märkt att då blir mina läppar bra under dagen. Men om jag missar det här steget på morgonen, då liksom jag lägger på typ läppstift eller något sånt under dagen och liksom flagnar det av. Att det blir som så här små, så typ det skinn på läpparna. Man bara, fresh. Så, nu får det sätta sig lite. Nu ska jag visa er en ny favorit som jag känner så här. Jag är sist på bollen med den här. Men Chanel's Bronzing Cream. Alltså det här är det bästa jag testat i mitt liv. Och varför jag testade den här var för att jag hade läst massa recensioner om att detta är Chanel's Beauty absolut bästsäljare. Och kände så här, ja men jag älskar skönhet, jag måste testa den. Och är liksom fast. Det är liksom som en kräm och så tar man en borste. Man måste ta en borste som inte är med äkta hår. För att om man tar med äkta hår kommer den fastna här när man drar runt. Den här borsten från Chanel köpte jag till. Den heter, för er som vill köpa den, om ni handlar online eller någonting, Foundation Blender Number 102. Då tar man lite så här. Det bästa med den här är att man behöver liksom inte mycket. Och sen så applicerar man det här. Och det här gör alltså då ett healthy glow. Jag tror typ att den här kostade kanske 500 spänn. Men alltså så värt det. Jag har köpt så många paletter och ögonskuggor och ni vet att de kostar kanske typ såhär 700-800. Och den här kostar 500. Och jag har haft den kanske i, ja, över en månad i alla fall. Och liksom den är nästan full. Jag kanske använder typ en sjättedel av den och då använder den liksom varje dag. Och jag kan typ inte leva utan den här. Alltså den här är typ det bästa köp. Så om ni vill investera i en ny sminkprodukt till sommaren där ni ska ha lite så glow, se lite fräscha ut, då är det här det bästa tipset jag kan ge er. Och jag köpte min i butiken i Göteborg. Men man kan ju även handla online. Jag tänker för er som inte liksom just nu är i sådana här tider och så. Så det bara klicka hem den online. Alltså jag lovar, det kommer inte bli besvikna. Och det är bara en färg. Så att liksom, kan inte välja nyans eller så. Jag brukar sätta lite så här då. Uppe. Och så sätter jag lite på näsan. Bara för att få lite så här solkysst look. Och sen lite där. Vad tycker ni om att ha så här inzoomat? Är det bra eller inte? Personligen så hatar jag ju när man liksom kollar på en sminkvideo och så liksom är det inte inzoomat. Man bara, jag ser inte vad du gör. Kan du zooma in bara att jag får se? Men de som är riktigt duktiga, de ser man ju. Men jag tänker på typ mer så här vanliga, typ mig. Vanliga liksom, som bara ligger upp en blogg där och sminkar sig. Då ser man typ inte alltid vad man gör. Och där har jag väl själv varit någon gång. Har jag ju så insett på mina senaste sminkvideo. Så! Ser ni nu att man bara fått lite typ bronzing? Man ser lite typ fräsch ut. Så hade jag inte velat sminka mig nu så hade jag turen att gå ut så här lätt. Alltså lätt. Detta är ju inte en contouring utan detta är liksom en bronzing. Men man kan ju även ta en contouring och jag har den här från Chanel. Och jag tar inte jättemycket av den men den kommer så här. Och så på den är det lite den här borste. Och sen så öppnar man den. Det är lite skydd så ser man så och där kommer den. Och då kan jag bara ta lite här och liksom dra upp lite bara. Och sen samma sak här. Så, och sen så brukar jag även ta lite här för att få lite contouring på näsan. Och sen kör jag ögonbryn. Jag har ju använt det här ögonbrynsserumet som jag håller på och tar fram tillsammans med ögonfranserum. Egentligen behöver jag liksom inte fylla i något så mycket för att de är liksom ganska fina som de är. Men jag tycker om att bara göra dem lite typ, fräscha upp dem lite eller man ska säga. Så den här, oj den var typ slut. Man bara, den här är jättebra. Men ni ser att den är väl använd, så bra. Jag får ta den där stumpen jag har här då och bara fylla i lite.
Som sagt, den här, det här är ju Chanel då. Jag tycker att den är väldigt bra, men det finns även från Anastasia. De har ju typ en likadan. Jag vet att andra märken också har såna här pennor. Så att köp bara en penna som jag tycker om. Sen brukar jag bara borsta lite uppåt. Och så tar jag lite gel. Den här är från Benefit. Jag älskar att den är liksom, den har liksom små små prickar som gör att ögonbrynen blir väldigt så fina. Jag ska se om jag kan. Hoppas att ni ser nu. Jag liksom borstar bara rakt upp. Liksom nästan lite typ åt andra hållet, om man kan säga. Så att de inte, jag borstar inte så, utan jag borstar nästan upp typ. Och sen så drar jag bara så här lite försiktigt så. Och sen så tar jag lite ögonskugga. Jag gillar ju att ha lite typ ljusare här. Den här är från Sephora's. Heter Colorful Palette Glitter. Ser så här. Man öppnar den. Och så är den väldigt glittrig. Väldigt, väldigt glittrig den. Men jättefin. Och så bara duttar lite försiktigt på. Och den här kostar inte mycket. Jag tror att en sån här, jag tror att den kostar typ 99 kronor. Och vi vet ju hur länge ögonskuggor håller, så att det är liksom inte mycket pengar om man liksom tar per användning. Sen så tar jag en ögonskugga från Kylie Jenner. Den här är tappad. Ludvig tappade den i kortet tyvärr. Så det brukar jag ta typ randen mellan typ de här. Och sen så drar jag uppåt så och målar liksom utåt. Innan målar jag alltid så här. Men har lärt mig att man ska måla uppåt på två lite med lyft på ögat. Jag vet inte om det stämmer, men jag tycker att det ser snyggt ut ändå. Så. Och sen, som en kompis Victoria tipsade mig om detta. Detta är en... Den här heter Colorful Matte och är liksom helt matt. Det är liksom ingen glitter, ingen skimmer, ingenting i. Så tar jag bara en sån här liten tunn pensel och så lägger jag liksom under ögonbrynen. Bara för att ge den liksom ytterligare ett litet, litet lyft. Då är jag nästan klar. Jo, jag glömde den här. Rouge. Det här är från NARS. Använt den länge. Ni som har följt mig länge känner igen den. En liquid blush. Jag vill bara ta jättelite. Sen så duttar jag lite försiktigt. Och typ trycker in den typ lite i. Bara för att se lite mer typ levande ut. Jag gillar ändå rouge faktiskt. Jag tycker man ser lite så här hälsosam och lite så här rosig ut. Så. Även ta mitt favoritläppstift från Hourglass. Det här är typ det enda läppstift jag hittat som sitter fint hela dagen. Nu är det inte torkar ut läpparna. Jag hatar när man har läppstift och så torkar det ut. Den här är så bra jämfört med typ alla läppstift jag testat. Och den här är också refillable, vilket gör att man köper den här som är liksom i skal med ett läppstift i. Och sen den här är slut, som den här typ är snart. Så köper man bara en liten svart hylsa och så lägger man i den här. Man kan också använda den svarta hylsan om man vill, alltså. Men det är lite lyxigare än att ha i den här. Så att, och den kostar ju då mindre. Jag vet inte vad den kostar, men jag tror att den här kanske kostar, ligger runt 400 och påfinningen kanske runt 200. Något sånt. Så att det är nu värt. Jag tycker den är jättebra. Och färgen, som sagt, when I was. Nu kommer vi till mascara. Och den här mascaran fick jag hem igår. Jag vet inte vad man ska säga om den, men den har liksom blivit jätteomskriven. Den ska ge väldigt så här, fina fransar. Och har fått så här, priser och så. Så den är lite speciell för att den har såna tankar där istället för, alltså det är ingen vanlig liksom mascara borste. Man ska ta den med roten. Nu vill jag bara poängtera också, jag brukar ju vanligtvis ha Dior primer. Men nu ska jag bara testa den här utan primer idag. Bara se hur den är.
Man ska ta den från roten och liksom zigzagga ut. Jäklar, den här var sjukt bra. Sjukt bra måste jag säga. Jäklar vilken bra mascara. Det här var helt sjukt faktiskt. Och fransarna blir så fina. Jäklar alltså, jag måste bara... Jag lovar även att jag ska göra en story på detta. Så att jag gör andra ögat via story. Så återkommer jag med lite. Så, I'm back. Och det ni missade var att jag la... Förlåt, jag gjorde en story som jag sa. Det ni missade var att jag har lagt lite av den här färgen. Bruna. La jag med en sån här liten tumpensel. Här under, som ett streck. Och sen tog jag den här. Med en sån här pensel. Som är lite så här fluffig. Och drog under. Och sen tog jag mascara. Och en annan mascara. Som jag vet så här funkar bra under ögonen. Den är från Lancome. Och sist men inte minst så tog jag deras Sveds Nude Eyeliner-penna. Jag bara satte här i vattenlinjen. Nu är jag typ nästan klar med sminkningen. Jag ska bara ta lite så här transparent puder. Det här är så bra. En sån här liten dutt. Bara duttar omkring lite. Så här för att matta till ansiktet. Gud, det är så varmt här. Sjukt varmt. Vårt hus har ju väldigt mycket fönster, vilket gör att när solen lyser så blir det till som ett glashus. Och så tar jag lite highlighter. Det här är från Becka. Lite som lite reseexemplar, men är så bra faktiskt. Och även lite här. Och jag har lite där, lite här. Så! Och sist men inte minst, setting spray. Den här är så bra. Urban Decay. That's it. Smink. Dagens sminklook är klar. Nu känns det som att det tog väldigt lång tid bara för att jag pratar. Men i vanliga fall när jag sminkar mig så tar det max 10 minuter. Så som sagt, jag länkar alla produkter här nere. Kom ihåg att prenumerera om ni inte gör det. Tryck på klockan så får ni alltid upp en notis att jag har lagt upp en ny video. Så missar ni ingen ny video. Och tryck tumme upp om ni gillar mina videos. Och vi ses nästa vecka i en vlogg.